Hej och välkommen till den här första genomgången av postkolonialt perspektiv, eller postkolonial teori som det också kallas. Mitt namn är Julia Gustafsson och det är jag som har den här första genomgången. Och den här serien av genomgångar är anpassad till dig som läser litteratur i kursen Svenska 3. I den här första presentationen så ska jag prata om lite olika begrepp. Dels begreppet kolonialism som är viktigt att förstå och för att du ska kunna förstå vad postkolonialism är och postkolonialt perspektiv. I begreppet kolonialism så finns det ett antal andra begrepp som är kopplade till det här. Bland annat kolonisatör, kolonialmakt, koloniserad, imperialism och avkolonisering. Jag kommer gå igenom de här perspektiven och därefter så kommer jag att gå in på begreppet postkolonialism och vad det innebär. Först och främst så måste vi börja med begreppet kolonialism. Jag kommer titta på eller förklara en definition. Jag kommer ge olika exempel på vad kolonialism är och titta på de här begreppen som är kopplade till kolonialism. En definition av begreppet brukar ses så här. Erövring, kontroll, exploatering. Vi börjar med definitionen av begreppet kolonialism. Och Nationalencyklopedin definierar begreppet så här. Erövring, kontroll och exploatering av områden utanför kolonisatörens primära territorium. Kolonialism är alltså staters eller gruppers erövring och övertagande av landområden i andra delar av världen. Det kan också handla om hur en stat och en befolkning har försökt att införa sin egen kultur i ett annat område. Och det finns lite olika synsätt på vad kolonialism är. Enligt vissa synsätt krävs en större migration och inflyttning av människor till det koloniserade området för att man ska kunna tala om kolonialism. Enligt andra synsätt räcker det med att en stat och dess befolkning dominerar och har makt och inflytande över ett annat land. Det är svårt att dra en gräns mellan kolonialism och traditionell erövringspolitik. Om vi tittar på exempel på kolonialism så kan vi säga att mellan år 1400 och 1900-talet, eller mellan 1400-talet och 1900-talet, så har 85% av världens yta någon gång under den här perioden tillhört en europeisk överhöghet, alltså ingått i någon form av koloni. Och exempel på det här är Spanien och Portugal som koloniserade Latinamerika. Det här var ju ganska tidigt, 1400-1500-tal. Storbritannien som har haft en hel rad kolonier, bland annat i Nordamerika, Indien och Australien. Och när det brittiska imperiet var som störst löd en tredjedel av världens jordyta under den brittiska flaggan som kallades för Union Jack. Frankrike erövrade eller koloniserade Kanada. Japan koloniserade Korea. Sverige har koloniserat våra ursprungsbefolkningsområden, det vill säga de samiska områdena. Vi har också haft några små kortlivade kolonier i Centralamerika. Och kanske det som mest man kopplar till kolonialismen är ju då den här kapplöpningen om Afrika. Och den skedde i slutet av 1800-talet. Och där var det flera europeiska länder som delade den afrikanska kontinenten mellan sig. Och då finns det ju då ett antal begrepp som jag nämnde i början av genomgången som är kopplade till just kolonialism. Och själva då begreppet i sig betecknar något praktiskt. Och det är ju då stater som styr och utnyttjar andra länder eller områden, vanligtvis i en annan världsdel.
Och det är ju då som sagt någonting praktiskt och något konkret. Det är en grupp människor som gör ett annat geografiskt område till sig och börjar betrakta det som ett hem och betrakta alla dess tillgångar som sina egna. Och för att det här ska bli möjligt så måste det ju då finnas någon som genomför det här, och det brukar oftast då vara en kolonisatör eller kolonialmakt. Man kan också ibland prata om koloniserande. Och det är ju de som skapar kolonier, oftast europeer. Man brukar prata om västvärlden. Här ingår ju också Japan, för att Japan har ju koloniserat Korea. Och till det här så har vi då begreppet koloniserad. Och det är ju den befolkning eller de invånarna i det geografiska området som blir en koloni. Och det brukar också vanligtvis kallas för urbefolkning. Avkolonisering, det är ju då, betecknar ju det här upphävandet av kolonin, det avslutet på kolonisatörernas dominans i det koloniserade området. Och det är vanligtvis kopplat till perioden efter 1945, men det har också skett avkolonisering innan dess. Ett annat begrepp som är kopplat till det här är imperialism, och det är lite mer kopplat till något mer abstrakt, för det betecknas snarare en ideologi. Och det är ju då kopplat till de idéer som rättfärdigar att ett land kan kolonisera ett annat land. Man kan säga att kolonialismen är ett resultat av imperialismens ideologi. Och att idag kan man argumentera för att kolonialismen är över, även om det är ganska lätt att argumentera för motsatsen. Men imperialismen är inte över. Det finns idag en kvardröjande imperialistisk ideologi som gör att ekonomiska, kulturella och moraliska hierarkier fortfarande påverkar vår värld. Och man kan också höra om imperialism som historisk period. Det kanske du har läst när du har läst historiekurs. Och då betecknar det ofta den här perioden mellan 1800-talets mitt och 1900-talets mitt, när den europeiska kolonialismen pågick som mest. Och jag kommer nu att gå vidare och prata kortfattat om orsakerna till kolonialism. Vad det innebar och hur de här kolonierna sedan kunde frigöra sig till slut. Och vi börjar med att titta på vad det fanns för orsaker och drivkrafter till att européerna började kolonisera i den utsträckning som de gjorde. Och för att gestalta det här så kan man använda sig av en liten karikatyr. Och för att under andra halvan av 1800-talet betedde sig ett antal europeiska länder som småbarn på ett kalas där de har en tårta att dela. Alla ville ha så stor del av möjligt som möjligt. Problemet var att det inte var en tårta, utan det var världsdelen Afrika som de skulle dela mellan sig. Och det här är en karikatyr som gestaltar den här liksom problematiken, och det hänvisar till Berlinkonferensen som pågick mellan 1884 och 1885, när de europeiska stormakterna delade Afrika mellan sig. I bilden så ser vi i mitten den tyske ledaren Otto von Bismarck som skär i tårtan som representerar Afrika. Vi ska komma ihåg här att det var inga som bodde på den afrikanska kontinenten som fick vara med och bestämma eller framföra sin åsikt i den här frågan. Så vad fanns det för drivkrafter till att kolonisera andra länder? Jo, man brukar prata om att det finns lite olika typer av förklaringar. Och då kan man börja med att prata om kulturella förklaringar. Det fanns nämligen en föreställning om att den vita västerländska kulturen var överlägsen andra kulturer. Och därför var det närmast europeernas plikt att föra och sprida den här vidare. Man skulle alltså med andra ord civilisera befolkningen i de här kolonierna. Det innebar att man skulle sprida den västerländska kulturen och det västerländska sättet att leva och synen på religion och så vidare.
Många europeer ansåg det också vara den vite mannens börda att utföra denna handling. Delvis med stöd i Jesus ord i Matteus evangeliet 28:19. Gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Och det här grundades i ett rasistiskt synsätt. Ett syn på där den vita människan stod över andra människor. Men det fanns också självklart stora ekonomiska förklaringar och drivkrafter till kolonialismen och koloniseringen. Dels stora ekonomiska vinster för det koloniserade eller för kolonialmakten, och man kunde utnyttja naturtillgångar och gratis arbetskraft. Vi har ju väldigt mycket arbetskraft som skickades från den afrikanska kontinenten till Amerika och som blev slavar på plantager i bland annat sydstaterna. Det utvecklades också självklart en stor handelsmarknad där kolonierna delvis kunde då få nytta av det här, men där den stora lotten och de stora vinsterna alltid gick till kolonialmakten. Det fanns också politiska förklaringar till det här. Och det handlade mycket om kapplöpning gentemot andra europeiska länder. Man ville ha så mycket som möjligt av den här tårtan, som sagt. Och det handlade mycket kopplat till makt och prestige. Men det fanns också sociala förklaringar, och det är nära kopplat till de här kulturella förklaringarna. Och det handlade om att man ville på ett sätt skydda och hjälpa befolkningen. Och mycket att om vi gör det här så då kommer inget annat land och kolonisera, utan vi kommer göra det här väldigt mycket bättre. I praktiken så blev det kanske inte alltid så. Vad innebar det då? Och då tänker jag främst utifrån de koloniserades perspektiv. Jo, det infördes nya system, både politiska system, administrativa system, men också infrastruktur, upprättande av järnvägar, sjöfart och vanliga vägar. Även europeiska synsätt infördes, värderingar, religion och erfarenheter och olika sätt att leva. Det bidrog också till att förstärka och implementera den här kulturella hierarkin där den västerländska kulturen och levnadssättet blev norm, och allting som inte följde denna norm blev en form av avvikelse. Den västerländska kulturen betraktades som högtstående och civiliserad, och allt annat ansågs primitivt. Och sist men absolut inte minst, det ledde också till förslavning och förnedring. Kidnappning, man kidnappade väldigt många människor och tog dem med skepp över till bland annat USA. Där de då fick vara i slavarbete. De som inte kidnappades och fördes över fick vara kvar och i mycket slavarbete. Det utbringades väldigt ofta straff för att man inte, om man inte följde de regler som fanns. Och det var vanligt med både våldtäkter av kvinnor och lynchningar. Det vill säga att man dödar de som inte följer de här uppsatta reglerna och som då anses som brottslingar. Problemet var att de dödas eller mördas utan någon form av rättslig prövning eller dom. Ofta sker det här genom hängning, och det här var väldigt vanligt i den amerikanska södern och hos plantageägare, men även i många afrikanska kolonier. Och ett av de kanske mest kända exemplen är ju från det belgiska Kongo, där vi har där personer som inte följde reglerna eller gjorde det som de skulle eller i den takt som de beordrades att göra kunde bli av med en hand till exempel eller en fot. Men det sker en form av avkolonisering, sakta men säkert. För Storbritanniens del började avkoloniseringen redan under 1700-talet. Ganska tidigt, ja. I samband med det amerikanska frihetskriget så befriades ju de brittiska kolonierna söder om Kanada. De slog sig fria och bildade en egen stat, USA.
Det brukar kallas för den första vågen av kolonisering. Den andra vågen av kolonisering är också kopplat till det brittiska imperiet. Och det är områden som ofta dominerades av brittiska utvandrare. Och det här skedde vanligtvis i sekelskiftet 1800-1900. Och då är det exempelvis länder som Kanada, Australien, Nya Zeeland, Sydafrika. Och de fortsatte vara del av det brittiska imperiet, men de gavs ett visst självstyre. Så att helt och hållet självständiga kan man inte riktigt säga i det här läget. Den tredje vågen av avkolonisering skedde efter andra världskrigets slut, alltså från 1945 och framåt. Och det är då exempelvis Indien och Pakistan, Ceylon, senare Sri Lanka, Ghana, Nigeria, Jamaica. Och vissa av de brittiska kolonierna blev aldrig föremål för en jättestor brittisk utvandring. Ursprungsbefolkningen utgjorde fortfarande majoriteten av befolkningen. Och här spreds en form av antikolonial nationalism som stärkte de här länderna att slå sig fria från det koloniala styret. Processen fortsatte långt in under 60- och 70-talen. Men det här självstyret som blev var inte bara på grund av frihetskrig, utan det var också på grund av stora ekonomiska problem i de forna kolonialmakterna. Och det är ju som en direkt orsak av andra världskriget. Imperierna blev för dyra att upprätthålla. Och det här gäller ju både Storbritannien men även Frankrike, Holland, Spanien och Portugal. Man började också se det som lite omoraliskt att hålla sig med såna här kolonier. Och man började ifrågasätta lite försiktigt de här imperialistiska tankarna. Man har svårt att hävda människors rättigheter i Tyskland och Italien som var styrda under nazistisk och fascistisk flagg, om länderna som kritiserade dem själva hade kolonier. Och ett exempel här har vi ju Indiens Gandhi som var med och gjorde var en viktig bidragande orsak till Indiens självständighet då 1947. Efter det att de forna kolonierna hade slagit sig fria från kolonialmakten blev allting då frid och fröjd och alla var lyckliga och glada. Men ja, det koloniala arvet lever kvar mycket mer än vad vi kanske först vill tro. Århundraden av kolonisation hade skapat stora förändringar i kolonierna. Man efterlämnade bland annat ett europeiskt officiellt språk. Det var djupt rotade handelsförbindelser mellan tidigare kolonialmakt och koloni. Det hade ju utarbetats för att gynna kolonialmakten och ofta var det här kvar. Outtalade moraliska och kulturella hierarkier mellan kolonisatör och koloniserad. Den västerländska moralen och kulturen hade ju betraktats som den civiliserade till motsats mot den koloniserades primitiva kulturer. Det fanns oftast en väldigt stor egen skambeläggning hos befolkningen i de forna kolonierna. Och det här ligger ju till grund för den kolonialistiska idén om att kolonisatörerna med sin närvaro har gjort en tjänst i både civilisationens, moralens och kristendomens namn. Och tanken var ju att man skulle bygga upp nya starka stater, men de hade sällan fått bra hjälp från de europeiska länderna. Och de nya makthavarna, de byggde ju upp sitt land på västerländska metoder. Staten var oftast en sammanslagning av flera afrikanska samhällen med befolkning som talade olika språk och där stamtänkande fortfarande var stark. Många hade studerat vid europeiska eller amerikanska universitet, men trots detta så ledde det oftast till stora misslyckanden i form då av exempelvis inbördeskrig, svält och sjukdomar. I mitten av 1990-talet så pågick det någon form av inbördeskrig eller inre stridigheter
i 31 av Afrikas 53 stater. Många dödsfall var ju kopplade till de här krigen, men oftast var det ju som sagt kopplat till svält, förorenat vatten eller olika sjukdomar såsom AIDS. Och krigen skedde oftast inbördes och inte mellan länderna. Kolonialismens arv också, eller det bidrog till apartheid och segregation. Apartheid är ju ett samhällssystem och ett regelverk som gällde fram till 1990-talets början i Sydafrika. Det innebar en segregering, alltså ett särhållande mellan vita och mörkhyade. Man fick inte sitta på samma buss, man fick inte sitta på samma parkbänk. Man skulle gå in genom olika dörrar när man skulle gå in på en offentlig tillställning eller offentlig toalett exempelvis. Det var också förbud mot äktenskap mellan vita och mörkhyade eller people of color. Och den här typen av segregation kan vi också även känna igen i USA. Främst i de forna sydstaterna som då var kopplade till den här slavarbete på plantager. Och till viss del kan vi säkert tänka att det här lever kvar än idag. Om än inte så uttalat. Och här kan vi då se lite bilder på det här, hur apartheid kunde se ut. Men även om alla förändringar inte betraktas som destruktiva, så har kolonialismen genom sin påtvingade ekonomiska arbetsfördelning i hög grad lagt grunden till dagens ojämlika värld. Ibland beskriven som en centrum-periferistruktur där utvecklingen sker i centrum, alltså i västvärlden, medan i periferin, alltså de kanske forna kolonierna, man kan ibland prata om öst eller tredje världen, där präglas det av beroende och underutveckling. Det har bidragit till en växande klyfta mellan nord och syd, eller forna kolonialmakter och forna kolonier. Och till det här kan man också prata om ett begrepp som kallas, eller som heter neokolonialism, som används för att beskriva det här ekonomiska beroendet som forna kolonier har fortfarande till västvärlden, samt att västvärlden i sin tur fortfarande utnyttjar dessa länder för egen vinningsskull. Men den enda skillnaden idag är att det inte har samma administrativa och officiella ansvar som under kolonialtiden. Och här ser vi en teckning som belyser då den här växande klyftan mellan nord och syd, där sydstaterna är då, eller de forna kolonierna är kopplade till den här högre delen som kan då ses som en undre delen av jordklotet, medan vi i nord och i västvärlden lever i ett form av överflöd. Och utifrån det här så kommer vi då in på det här med postkolonialism. Och postkolonialism kan beskrivas med tre definitioner. Den första definitionen hänvisar till en historisk epok eller period. Och det är alltså då perioden efter postkolonial, efter kolonisering. Och den kännetecknar ju då av att världen inte ser ut som tidigare, men samtidigt har den koloniala perioden efterlämnat många spår i världen. Den andra definitionen är postkolonial litteratur, en viss typ av skönlitteratur som är skriven av författare som med sina berättelser och levnadshistorier representerar delar av den koloniala och den postkoloniala perioden. Det kan vara litteratur som är skriven i forna kolonier, såsom Chinua Achebe eller Chimamanda Ngozi Adichie. Och det kan också vara litteratur som är skriven i forna kolonialmakter, såsom Salman Rushdie och Doris Lessing som vi ser på bilden här. Båda dessa författare är bosatta i Storbritannien. De skriver på engelska, men de har rötter i forna kolonier. Lessing är uppväxt i Sydrhodesia, dagens Zimbabwe. Och Rushdie är ursprungligen från Indien, men även senare uppväxt i Pakistan.
Sist så är det kopplat till en teoribildning. Och det är där som vi kommer röra oss i den här, i det här ämnet. Och det är då grunden hur kolonialismen och dess arv påverkar oss idag. Det är ett synliggörande av hur den europeiska kolonialismen har bidragit till att det västerländska kulturen och sättet att leva ses som norm. Det är en kritik och ett ifrågasättande. Det handlar delvis om att försöka vända på perspektivet för att visa världen utifrån det koloniserades perspektiv. Till exempel, hur skulle korstågens historia se ut om den berättades av araberna? Hur skulle bilden av den amerikanska kontinentens historia se ut om man valde den utifrån den indianska ursprungsbefolkningens perspektiv? Budskapet är att vi i dagens globaliserade värld behöver utbyta kunskap om varandras historia, varandras erfarenheter och varandras tolkning av dessa erfarenheter. Det här var första genomgången i den här serien om postkolonial teori. Och här ser du källförteckningen och de källor jag har använt i den här presentationen. Lycka till!